Den drar nog lite onödigt lång tid. Du vet nog vad jag filmar bara här. Tänkte ni tråka. Men det var riktigt bra det här. Ja. Yes. Nej, jag satte ju backa. Kommer du inte ihåg? Nu drar den bara framåt. Nu saker i vägen, hålla handen och sätta handen så liksom blir det straff eller någonting. Det är ett program som kommer. Bra, det bockar också. Jag vill inte säga att det kommer. Nej, men det var inte för dig. Det är en annan sätt, yes. Färdig.